Välkomna. Skulle du bli lyckligare av ett liv i lyx eller är du likgiltig inför pengar och prylar? Ikväll ska vi prata om vad pengar betyder för oss och vad vi gör med dem. Vi ska träffa Rose, vars mål i livet är att bli riktigt, riktigt rik. Andrea som tycker att pengar är ett nödvändigt ont. Och Jane som fått ett nytt liv genom en trisslott. Men först ska vi se vad ni tycker. Tror ni, alltså var och en av er, att ni skulle bli lyckligare om ni var rika? Ja. Ja, många tror det, men några säger nej. Varför tror du inte att pengar skulle göra dig gladare? Man kan inte köpa äkta kärlek och ett friskt liv för pengar. Är det något du vet? Helt säkert, jag har levt ett rikare liv än vad jag gör nu, men jag är betydligt lyckligare nu. Då ska vi få träffa våra gäster, Rose och Andrea. Hej. Hej. Välkomna. Tack. Tack. Rose, vad betyder pengar för dig? Frihet, framförallt. Valfrihet. Är pengar lycka? Ja, det är det. Och Andrea, vad betyder pengar för dig? Det betyder inte så mycket. Det är ett nödvändigt ont. Ja. Vad är det du värderar högre än pengar? Allt annat i livet. Allt. Jag vill inte att min egen personliga lycka ska vara beroende av hur mycket pengar jag har. Eller om jag har pengar och sådär. Utan jag vill sträva efter någonting annat, liksom. Mm. Liv. Att uppleva livet. Du jobbar på Miljöpartiets ungdomsförbund, ja. Grön ungdom. Mm. Hur mycket har du kvar att spendera varje månad? 3-4 tusen ungefär när allting är betalt och så. Mm. Vad gör du med de pengarna? Jag gör väl ungefär samma sak som de flesta. Jag brukar inte spara sådär, men jag har alltid pengar kvar i slutet på månaden. Fast jag handlar inte lika mycket som vanligt folk, kan man säga. Och vadå, vad är det du inte handlar för något? Alltså, jag shoppar inte. Aldrig? Jo, det jag behöver. Bara sånt som jag behöver, som jag vet att jag kommer att behöva, som en investering. Och mycket pengar går åt till min mat, därför att jag handlar ekologiskt och så. Rose, du driver ett stuteri. Du föder upp och säljer travhästar. Ja. Hur lever du? Lever? Ja, jag bor i en liten herrgård i Uppsala. Och det är rätt gammalt. Det är från det äldsta huset på gården från 1700-talet. Och, där har jag... Jag, min son som bor kvar hemma och min sambo och... Jobbar du mycket? Ja, jobbar jämt. Men hur kommer det sig att jobba just med hästar? Jag har jobbat i andra branscher också, men i börskraschen så liksom fick jag börja från scratch igen. Men det är så att jag alltid var intresserad av hästar och sen så genererar travhästar rätt mycket pengar. Det är liksom... Så jag är för pengarnas skull också? Ja, visst. Alltså, det är ju mycket för pengarnas skull. För jag skulle till exempel inte föda upp andra raser som jag inte genererade liksom den typen av pengar. Det är mycket pengar i tävlingsdelen och mycket pengar i försäljningsdelen om man har rätt kvalitet på djuren. Och... Men, så ditt mål i livet är att bli rik? Ja, det är det. Jag har mycket stora passioner alltså för saker i livet och det vill jag kunna. Vad är det för passioner? Jag är estet. Vackra saker, gamla saker. Så jag menar, det kostar väldigt mycket pengar. Jag tycker om gamla hus. Jag trivs inte i nya lägenheter. Och alla vet ju det. Så fort det är vackert så kostar det. Och jag trivs. Jag lyssnar mycket på musik. Och jag vill kunna vara ledig mycket. Åka runt på konsert. Och allting är ju så fruktansvärt dyrt. Och då vill jag känna liksom... Jag vill ha den där stabila tryggheten. Att jag är ekonomiskt oberoende. Så att... Men hur tänker du bli ekonomiskt oberoende? Fortsätta att jobba så här alltså tills kapitalet har vuxit och sen får man investera de pengarna då i någonting som avkastar av sig själv då, så att man mer eller mindre kan sluta jobba. Men hur ska ditt liv se ut då när du har blivit så här riktigt rik? Om du beskriver det som du drömmer? Ja, om det blir som jag drömmer. Mm. Då har jag en gård i Frankrike, i södra Frankrike, för jag avskyr klimatet i Sverige och jag trivs inte med det. Jag får sprickor i läpparna och händerna spricker och jag tycker liksom det, jag är ful på vintrarna, jag liksom, nej jag vet inte, jag trivs inte på vintern. Ja, men sen vill jag ha en gård i Sverige för jag är trots allt svensk. Patriot, ja. Svensk och jag har min familj och släkt och vänner och det här och
Sen trivs jag väldigt bra på landet. Jag vill inte bo i stan, jag vill inte bo i lägenhet, utan jag vill ha en gård här som jag kan komma hem till. Och... Men om vi pratar om gårdar, vad är det en liten mysig stuga i Frankrike? Nej, det måste ju vara jättemycket mark till att börja med. Sen måste det vara ett gammalt hus, så måste det helst vara kakelugnar i. Ja, men det är sånt där. Vi pratar om små herrgårdar, små slott. Ja, som finns ett hus med atmosfär i, det är det vi pratar om. Och tjänstefolk. Och tjänstefolk. Eller, man i alla fall måste ha hjälp alltså, om man ska hinna med allting. Och kunna leva ett sånt. Ja. Andrea, skulle du vilja leva som Ros? Nej, kanske med hästar. Jag tycker också om hästar. Men absolut inte ett liv i lyx sådär. Varför med tjänstefolk och stora hus. Och... Nej, jag skulle inte känna mig hemma. Jag skulle inte känna mig trygg. Och ett liv i lyx för mig, det är ju något helt annat. Ett liv i lyx för mig, det är hälsa. Det är kärlek. Det är mina vänner, mina bekanta, min familj. Mm. Men kan du förstå människor som blir lyckliga av pengar och tanken på pengar? Nej, jag vet inte. Jag tycker det är tragiskt bara om de blir det, för att deras lycka är liksom beroende på deras på pengar överhuvudtaget. Mm, Rosa, är din lycka beroende på pengar? Ja, det kan jag säga rakt av att den är. Där. Ja. I så fall tycker jag att en person som bara blir lycklig av pengar, som blir olycklig om man inte har pengar, då måste man ju sakna någonting annat. Man måste vara utfattig på någonting annat, någonting grundläggande. Någonting känslomässigt. Du tror att Ros liv brister av någonting? Rikedom, det måste ju ha pengar som kompensation för någonting. Det tycker jag är en fördom, för att det säger alla. Så fort man tycker om saker och pengar, då lider man en brist på någonting. Då har man fel i känslolivet. Och jag menar, visst kan jag ha fel i känslolivet, lika väl som alla andra. Men jag menar, jag tycker inte att, för jag kan alltså sätta mig ner och ha ett rikt känsloliv. Jag menar, det är ju inte, jag är ju inte en bitch jämt. Jag är ju bara det liksom ibland. Jag är aldrig en bitch. Nej, men jag förstår det. Ja, men man har ju ett liv också. Ja, men Andrea, tror du att pengar kan påverka människor negativt? Att det är farligt med pengar? Ja, självklart. Mycket vill ha mer. Ju mer pengar man har, desto girigare är man. Jag tror det. Du tror att pengar föder girighet? Och jag tror att man märker inte om man kör över andra i jakten på ännu mer pengar. Ja. Den som jagar pengar. Alltså, jag bara undrar en sak. Mm. Du tycker om att köpa saker som är vackra och så här, du är estet. Mm. Och vackra saker är dyra, men blir de vackrare för att du äger dem? Ja, det är ju det att om jag ligger och filosoferar en dag och så har jag någonting väldigt vackert att se på som jag tycker om. Jag har några tavlor som egentligen kanske inte var så himla dyra, men som är väldigt vackra. Och det är klart, äger någon annan dem, då måste jag åka hem dit när jag ska titta på de här tavlorna. Och jag åker inte hem till någon annan och filosoferar. Men Ros, vad händer? Alltså det här kanske är mardröm för dig, men om du inte blir rik, tänk om du inte blir rik, tänk om du istället förlorar allt det du har idag, för det kan ju hända. Ja, det kan det. Jag har bara inte tänkt så. Allt det jag har idag, det är ju en väg mot det som jag vill ha. Men om du skulle förlora allt det du har idag? Det har jag gjort en gång. Ja, men, och det var ett helvete. Ja, men man kommer ju igen. Det är bara liksom, jämplar, nu måste jag på en igen. Okej. Okay. Då, kära publik, vad säger ni? Ja? Jag har varit med om att både ha pengar och inte ha pengar. Och det var först när jag förlorade mina pengar, eller min familj då, som man insåg liksom värdet med livet, vad som var viktigt. Det var vänner, det var familjen, det var kärlek, det var trygghet. Och då undrar jag liksom, vad är viktigast för dig? Är det pengar eller är det vänner, kärlek, trygghet? Att ha det bra liksom i sig själv, må bra. Ja, innan sa du att det var pengarna. Att det är det viktigaste. Ja, men det viktigaste, jag menar, man kan ju inte säga så här att bara får jag välja mellan att vara sjuk och ha pengar. Det kan inte jag välja. För det är klart att jag vill vara frisk som alla andra. Jag vill ju vara frisk i mitt liv som jag jobbar och kämpar så hårt för. Men jag menar, om någon sa så här, nu tar jag alla dina miljoner. Nu får du leva i 2 dagar med alla dina miljoner. Eller också får du bli sjuk och dö. Ja. Nej, du menar, jag måste nog faktiskt att tänka på den frågan. Det är svårt att svara på. Men det här väcker starka känslor. Är det fult att säga att man älskar och lever för pengar? Nej, men det är himla ytligt. Ja, det är fult. Det fungerar ju inte att ha en sån här lyxkonsumtion heller. Om alla människor hade 17 Mercedes, liksom, det säger sig självt. Men det handlar mycket om, jag tycker det handlar mycket om jordens överlevnad också. Jag menar, alla kan ju inte vara rika, alla kan ju inte ha så mycket pengar. Mm. Men vilka fördelar, ni som tror att man blir lycklig av pengar, vilka fördelar är det ni tror att pengarna kan ge?
frihet. Du kan välja att ha pengar och du kan välja att avstå om du inte skulle vilja ha kvar dem också. Ja, det är nej, jag vill säga att frihet är ju inte bara att man kan välja allt som går att köpa, utan det är också en inre egenskap, en inre känsla att jag känner mig som en fri människa. Precis. Om du har ju en liten historia att berätta. Ja. Alltså Åsa, du gick Handels och var på väg till Wall Street. Ja. Var helt bestämd att du skulle till Wall Street, men så ändrade du dig precis när du skulle gå ut Handels. Ja, precis. Varför gjorde du det? För att jag upplevde att i det här framgångsidealet som jag hade sett framför mig, så upplevde jag plötsligt en stark känsla att det var något som saknades. Att just den här framgången i sig och alla de här pengarna i sig, det var liksom inte, räckte inte till längre för att få mig att känna mig, ja, liksom, det här ska jag ha. Jag kände att det saknades någon typ av djupare mening. Någon anledning som kunde få mitt hjärta att hänga på. Men Josefin, du berättade innan att du var rik innan, men nu är du fattig. Ja, men jag växte upp i en borgerlig familj och tagit avstånd från det, och nu lever jag på minimumgränsen hela tiden. Jag har 3 barn, jag bor inne i stan, dyr hyra, men jag är mycket lyckligare idag. Du är mycket lyckligare. Är det ingen som är, men är det någon som är rik här, som Daniela, eller som har pengar och ändå är lycklig? Ja. Jo, men det är liksom, man kan ju vara olycklig även fast man har pengar, men det finns ju folk som är fattiga som är också jätteolyckliga. Det är så många som säger jämt att när man blir rik så blir man säkert olycklig, för då skapar så mycket problem och bla bla bla. Men samtidigt kan det ju vara exakt lika mycket problem om man har dålig inkomst och sådär. Det är ju oftast det som skapar mycket problem. Mm. För att pengar är ju som sagt en frihet. Ja. Jag tror att det är lite farligt också att man lägger någon slags moralisk aspekt på rikedom eller fattigdom. För att det handlar ju alltid om att på något vis ta ställning själv som människa. Jag blir mycket sämre människa när jag är fattig. Och jag kan gå avundsjuk på alla och bli snål och gnidig och liksom tycker illa om alla människor när jag är rik, jag är generös och glad. Ja. Men tycker ni, det spelar roll hur man tjänar sin förmögenhet? Det är bättre att jobba för. Jag tror att om jag tjänar mina pengar och är lycklig från början och gör någonting som känns bra för mig, så tror jag att jag värdesätter pengarna på ett helt annat sätt än om jag är olycklig och kämpar varenda dag och inte har tid att vara närvarande och här och nu för att tjäna ihop min miljon. Tänk om jag trillar ihop på vägen och dör. Vad har jag upplevt liksom? Josefin, vad var det som gjorde att du var olycklig när du hade pengar? För jag tycker det verkar konstigt att bli mer lycklig när du förlorade pengarna. Jag känner mig inte älskad. Men jag har inte mycket pengar. Allt det här kapitalistiska, alla saker runt omkring mig gjorde inte mig lycklig. Nej, men jag har inte mycket pengar. Jag studerar. Jag känner mig lycklig och älskad. Skulle jag få mer pengar skulle jag inte känna mig mindre lycklig för det. Nej, men å andra sidan så kanske inte hon hade den här kärleken hemma då. Nej, men då beror inte på pengarna. Jag har ju en kompis som har väldigt mycket pengar. Och varje gång hon går ut så berättar hon aldrig att hon har mycket pengar. För hon vet inte hur folk tar henne. Om de tar henne för att hon är rik. Eller om det är för att hon men är för det är intressant. Är det skamligt? Är det lika skamligt att ha mycket pengar som att ha ont om pengar? Förstår du vad jag menar? Jag tittar på alla människor jätteavundsjuka här. Jag tycker att du ska vara jättestolt som har klarat sig så långt här i livet. Jag är verkligen imponerad. Mm. Jag skulle gärna vilja bo. Och skämmas för att säga ja, att jag förstår det. Du tycker att det är skamligt? Ja. Man blir inte bra bemött. Nej. Jag kan fylla i lite grann vad Josefin pratade om. För jag har upplevt precis samma sak. Jag hade det mycket, mycket bättre ställt. Mycket bättre standard förut. Och jag har ganska mycket sämre nu. Men jag mår mycket bättre. Jag är lycklig för jag hade ett ännu större problem att jag var väldigt oälskad av en person. Fast vi behöver inte nämna vem. Men jo, i alla fall, säg nu! Som kompensation så hade jag prylar. Jag hade pengar, jag hade materiella saker. Överallt, överflöd. Massor med saker. Men jag fick inte det jag behövde här. Nej, fast då beror det på pengarna i ditt fall då, eller? Jag hade pengar, hur mycket som helst. Pengar kanske inte gör en lycklig, men pengar kanske inte heller gör en olycklig. Jo, de gjorde mig olycklig. De gjorde mig olycklig. Se exempel någon människa som har väldigt mycket pengar och verkligen strävar efter pengar, har sitt stora mål och blir väldigt rik. Och sen så tas det här, kanske både drömmen och pengarna ifrån henne. Det beror på vad hon har kvar liksom, eller han har kvar. Mm. Om man känner sig tillfreds med sig själv, då mår man ju bra ändå. Då kanske inte ett helt förhållande brakar ihop på grund av liksom, börskraschen heller. Tycker ni att pengar är till för att samlas på hög, eller ska man sätta sprätt på dem? Sätta sprätt på dem. Man vet inte om man lever imorgon. Jag har inga pengar, så jag får ångest när jag ska försöka lägga upp en budget. För jag inser att då skulle jag få leva så fruktansvärt tråkigt, så jag står inte ut. Så att du känner dig lycklig? Liksom, jag blir verkligen lycklig av att slösa. Alltså, jag är en vardagsromantiker. Ja, men världen bara öppnar sig. Men vad gör du när pengarna har tagit slut? Ja, jag äter spaghetti.
Så du är så här riktigt, men det är den här sketchen jag har sett. Du, i början när löningen kommer, vad sjunger Magnus Uggla? Kung för en dag. Då är du ute och bjuder alla på krogen, sen i slutet av månaden sitter du med så är det jag som kryper och ber att få låna av samma människor som jag har bjudit tidigare. Och detta upprepar sig månad efter månad. Någonting större, vad gör du då? Jag räknar med att det inte går. Det är liksom, jag nöjer mig med min lilla vardagslyx så där som jag tycker att jag har och trivs jättebra med. Mm. Men är det någon som brukar spela på lotto eller köpa lotter? Trisslotter. Har du vunnit någon gång? Ja, så här, små vinster har vunnit och sen 500 kronor. Är väl som 500 kronor, ja. Men det är inte dåligt. Är det högsta? Det är det högsta, ja. Mm, det är mycket, det skulle vara mycket för mig. Men ja. Det är inte mycket för vår nästa gäst. Jane vann för 2 månader sedan 6 miljoner kronor på en trisslott. Hej Jane. Hej. Välkommen hit. Tack. Den 14 november förra året vann du 25 000 kronor i månaden i 20 år på en trisslott. Stämmer. Hur kändes det? Du skrapade fram det. Ja, jag fattade inte det först. Jag fattade knappt nu. Skrek du? Började du gråta? Nej, ingenting alls. Ingenting alls. Det var alldeles, egentligen ganska lugnt. Du kom i ett chocktillstånd? Ja, ungefär. Trodde att det var fel. Tryckfel. Men... Allt. Galet. Men när började du förstå det? När jag fick ringt Svenska Spel för att kräftat låten. Ringde de till dig? Nej, jag ringde dem. Och det var helg såklart först. Jag fick gå en hel helg och vänta. Du gick och köpte lotten någonstans? Berätta hur det gick till. Jag köpte lotten så skapade den hemma då. En fredagkväll. På så köksbordet? Ja, ungefär något i den stil. Ja. Och sen så stod det då ett nummer på lotten som man skulle ringa om. Man fick de där klöversymbolerna. Ja. Och dit ringde jag då var det ju naturligtvis... Ja, precis. Vad gjorde du av lotten då de nätterna? Gömde den på massor stället. Så på med den själv. Alltså du gick bara, det här är bra stället. Ja. Till slut hamnade den i hallen. I hallen? Mm, och då visste jag inte var den var. Då hade jag visat den på någon och så tänkte jag, var är låten? Då var den där utdragen öppen och allting. Ja, men vad hade du den sen på natten när du sov då? Ja, det har jag gömt. I trosorna? Nej, jag tror inte det. Men jag tänkte, vad vinner så mycket pengar? Vad skulle du ha i trosorna natten? Okej, men på måndagen så ringde du. Ja. Då vad sa de då? Ja, då fick jag bekräftat den. Då var det bra. Och hur skulle du få pengarna? Vad sa de? Ja, då skulle det vara en offentlig dragning ju. Ja, och så var det. Så var det. Men skulle du önska att du fick, för det är ju 6 miljoner kronor, skulle det vara bättre att få dem i en klumpsumpa än att få 25 000 i 20 år? Nej, det är inte bättre att få dem allt på en gång. Det tror jag inte. Du är nöjd med det? Som mycket är. Nöjd. Men hur ser ditt liv ut? Eller hur såg det ut då när du vann? Ja, det var ju, jag har ju aldrig haft jätteont om pengar, det kan jag inte påstå. Men det har varit att det har gått runt, precis. Mm. Men du är gift? Mm. Två barn. Mm. Och vad jobbar du? Eller vad jobbar du? Jag jobbar på Malacco innan, ja. På godisfabriken? Ja, precis. Ja. Packa godis. Och du har sagt upp det? Ja, jag slutar faktiskt. Jag vill ha tid till någonting annat. Och då... vad är det du ska göra nu då? Jag ska gå någon sömnadsutbildning till Sjöakademin. Ah, är det något du alltid har velat men inte har kunnat? Mm, det har varit en hobby tidigare och kan satsa på det. Du är ekonomiskt oberoende. Mm. Men jag kan inte tänka mig att inte jobba alls. Någonting måste jag göra. Men hur känns det? Bara, jag är ekonomiskt oberoende. Hur känns det? Fantastiskt. Hur gör du? Ja, har ni tänkt att resa någonstans? Jo, det är lite sådär plågade resa och lite annat man vill göra. Men det är samma sak där, att det får komma sen. Mm. Det var helt så mycket på en gång nu. Vad har du för framtidsplaner? Mm. Ja, jag vill ju satsa på sömnaden och på barnen och sånt som är... Ja. Jag måste undra, vad sa du till chefen? Alltså, vad sa du när du bestämde att du skulle sluta? Men, förstår ni känslan? Du jobbade skift på Malacco-fabriken? Jag jobbade kvällsskift bara. Kvällsskiftet. Mm. Du har suttit och packat godis. Mm. Vad gjorde du? Hur gick du upp och sa det? Nej, jag sa det... Alltså egentligen så... Jag trivdes ju. Och det var ett bra jobb för min del. Jag hade det jättebra på Malacco. Det är bara det att jag vill ha den tiden till annat. Ja, men hur sa du? Skrev du ett brev? Eller gick du Nej, jag gick dit och sa att jag skulle sluta. Jag nästan sagt det på tv. I dragningarna. Ja, just det. Om jag vinner så mycket så kommer jag att sluta. Så att de... Och jag ser framför mig att det är en sån officer gentleman stämning. Ni vet han kom in i fabriken och du bara gick iväg där med din stora trisslott. Ja. Det där är ju dra åt helvete. Pengar fast det låter väldigt kraftigt att säga så. Ja, just det. Och kunna gå och säga. Ja, bara kunna. Mm. Ja. Men tycker du, Jane, att pengar är lycka? Ja, på sätt och vis så är det lycka. För man får tid över till så mycket annat. Men känner du dig lyckligare nu, fastän du tyckte att du hade det bra innan också? Mm. Är du lyckligare nu? Ja, men jag har mindre bekymmer. Det är lättare. Ja, Jane har ju fått ett bra liv med sina 6 miljoner kronor. Så jag frågar er än en gång nu.
Tror ni, alltså var och en av er, att ni skulle bli lyckligare om ni var rika? Absolut inte. Ja. Det ser nästan likadant ut. Är det någon som ändrat sig? Ja, jag har ändrat mig lite. Du trodde innan att du sa nej nu, men innan trodde du att du skulle... Nej, jag sa ja nu, jag sa nej förut. Okej, varför säger du ja nu? Därför jag tycker på något sätt att det känns bättre på längre sikt liksom, man får lite per år sådär, än en klumpsumma. Ja. Jag tror man kan säga så här, att ett liv i lyx, det behöver inte vara lyckligt. Men däremot är ett lyckligt liv definitivt lyx. Ja. Programmet är slut för idag. Om ni har några synpunkter eller idéer om vad vi ska ta upp i kommande program eller ni kanske vill vara med i programmet, får ni gärna höra av er till oss. Vårt telefonnummer och adressen till vår hemsida kommer nu snart. Tack för kväll. Hej.